Uppgift nummer 7. Så har jag här använt alla siffrorna 1, 2, 3, 4 och 5. Jag har skrivit där också. En gång vardera för att skriva ett tvåsiffrigt och ett tresiffrigt tal. Bilda sedan produkten av dessa båda tal. Vilken produkt bildad på detta sätt är mindre än 3200? Ska titta på 3200. 3200. Om jag skulle tänka på 32 och 100 ju. Eller vad blir den då? 160 16 va? Multiplicera med 200. Ja, det blir 3200 också. Den här sättet så kan jag tänka att min är nära 200 och nära 16. Okej? Men jag kan inte använda. Jag kan väl. Det här är trial and error heter den. Kan väl använda. Prova. 213. Multiplicera med 45. Det kan jag prova där. Så 213 multiplicera med 45. Oj, det var mycket. 9585. 9585. Men om jag skulle kunna tänka att jag ändrar dem. Alltså jag tar, därför det är så långt. Tar den och sätter in den. Och den här. Sätter in jag där istället. Det kan man göra. Eller prova en andra tal också. Det betyder att jag kan höja den. Men minska den. Så har jag 2, 3, 4. Multiplicera med. Vad blir den då? 15. Så 234 multiplicera med 15. 3510. Oj. Och det betyder att jag har lite till. Om jag höjer ännu mer här. Och minska där. Så kanske jag minskar det också där. Så 245. Det höjde jag. Multiplicerar, minskar jag till 13. Så 245. 245 multiplicerar med 13. Så får man 3185. Och det är det minsta jag kan komma på just nu. Och B. Vilken produkt bildad på detta sätt är så stort som möjligt? Vi ska titta. Naturligt så kan vi väl säga 545. 43 menar det jag. Multiplicera med 21 då. Naturligt sett. Så 543 multiplicera med 21. Så får vi 11 403. Men det är fel att tänka så. Den vi kan tänka är om jag har 400 multiplicera med 50. Då har jag redan 20 000. Så det måste vara den som vi ska tänka. Inte tvärtom. Tänk på den här. 500 multiplicera 40. Det är också 20 000. Nu ska vi titta på hur vi om vi ändrar talet. Vi börjar med den här talet. Det här. Så har vi 532 kanske. Multiplicera 41. Vad blir det då? 532 multiplicerar med 41. Så har vi 21812. 21812. Vi ändrar det här också. Vi har 432. Fortfarande multiplicerar med 51.
Så har vi 432 multiplicerat 41. Nej, 51. Så har vi 22 000. 32. Finns det möjlighet mer att ändra det? Kan vi... Vi har ganska höga redan siffror här. Ganska hög redan. Kan man ändra fem, om vi ändrar den här. 531 multiplicerat med 42. Vi får se vad som händer. 531 multiplicerat med 42. 22 302. 22 302. Och det här har blivit högre. Det betyder om jag ska ändra den här också. Den sista som vi har gjort. Till 431. Därför att vi har ju ändrat från 2 till 1. Till 51. Hoppas att vi får en högre också. Nej, 52. 52 där. Okej, så 431 multiplicerat med 52. Så 22 412. Jag tror jag kan inte, vi kan inte komma mer högre än 22 412.